Då så, om det är ett bord på ett smurfar han vill ha, då är det det vi ska ge honom. Ja, någonting som botar dem mot allting, inklusive andning. Jag är dum, elak, gammal och ful. Jag tycker att smurfar är så kul. Att fånga dem nu känns som om det var jul. De har inte en chans, Asrael. Vi gör slut på dem med någonting som inte går snett. Jag är den slugaste, äckliga, väldigt förskräckliga trollkarl ni någonsin sett. Jag är ful, elak, gammal och dum. Jag gör dem sjuka på en enda sekund. De nyser och hostar och får inte en blund. Jag ska nog sätta dit de där små blådårarna. Jag är slut på dem. Men någonting som inte går snett. Jag är det slugaste, äckliga, verkligt förskräckliga trollkarl ni någonsin sett. Jag är ful, elak, gammal och dum. Jag gör dem sjuka på en enda sekund. De nyser och hostar och får inte en blund.